morgon. Idag så är det fredag. Och alltså, idag så skulle jag åka till doktorn egentligen. Men hon, personalen som skulle följa med mig, hon är sjuk. Så jag tror inte jag skulle till någon doktor idag i alla fall. Så det är jag lite glad för. Fast jag är inte glad att hon är sjuk, för jag tycker om henne. Då får jag istället jobba, hoppas jag på. De visste inte igår när jag skulle gå och lägga mig hur det skulle bli om jag skulle slippa doktorn, men de trodde det. Så vi får väl se. Om jag ska leta i det här gott så. Nu så är jag redigerat lite, så nu tänkte jag träna på en dans, för att julkalendern i Danmark, de har en dans till deras introlåt, eller vad nu det heter. Och jag håller på att lära mig den. Så den ska jag träna på. Jag måste öppna julkalendern. Jag börjar med Bamse. Så idag är det lucka nummer 11. Där. Ja. Okej, min pallkalender. Luckorna var ungefär på samma ställe. Jag ska göra en nissetjej, heter det på svenska? En nissepi heter det på dansk, heter det en nissetjej på svenska? Det där, den här. Helt öppna, mia, mia, då du på den, du är, för du är bara ju. Julefeber, julefeber, sen kan jag glömma lite, det går när ni sa, jag måste ge till mig sen, hos det snarare jul, men nu jag ser han där. Nu har jag sett julkalendern och nu är jag inte jätteglad, för nu ska jag till doktorn. Alltså den här dagen är jättesnurrig, eller väldigt så här, för nu ska jag inte till doktorn i alla fall, utan nu ska jag till jobbet, för doktorn blir en annan dag. Ja. Så nu ska jag i alla fall till jobbet. Så nu ska jag ta på mig lite och sen ska jag packa ner mina Lucia-kläder och sen äta frukost och åka till jobbet. Nu så har jag tagit på mig, det blev tomtekläder. Och sen har vi stoppat ner Lucia-linnet och Lucia-kron och sånt. Och nu äter jag lite frukost och pannkakor. Det är för vi hade pannkakor igår. Så då så blev det över till idag. Till frukost. Så om vi har skrivit iPaden så att, ja. Det blev lite ändå att vi skyndar oss lite nu på morgonen, men det är inte så mycket, va? Eller kommer taxin snart? Så bara äta och borsta tänderna. Och sen kommer taxin. Nu så kom taxin, så nu måste jag ta på mig allting. Men vi ses på jobbet. Nu så har jag kommit till jobbet och vi har tränat på Lucia-sångerna vi ska sjunga idag. Så nu ska jag byta om till min
Lucia-klänning och min Lucia-krona. Och sen ska vi gå Lucia. Så har jag fått på mina Lucia-kläder. Så nu ska vi gå och sjunga. Men jag vet inte om jag kan filma. Så jag filmar inte, utan ni får typ, vill ni se det så tror jag det kommer ut på våran Insta. Så då kan ni bara gå in på Insta och kolla. Men ja, nu ska vi gå Lucia-tåg i alla fall. Hon bjuder oss på kaffe och bjuder om julen bär. Ljusen, alla sova, släck det här ljusen. Hallå ljusen, titta, tippa, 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 tippa. Nu har vi gått Lucia och det var jättekul. Men nu så behöver jag minneskortet för jag filmade ju till Insta på min vloggkamera. Så nu så ska jag lägga över det, redigera det, så kommer det ut på Insta. Så vill ni se vårt Lucia-tåg så titta på vår Insta. Nu så har jag fått på mina tomtekläder igen. Och nu så ska vi äta middag. Jag ska äta tacos. Nu så har vi ätit. Så nu ska vi gå ut till gungan lite, men ni får vara här inne för att det är lite regnigt ute. Så vi ses när jag kommer in igen. Nu så har jag kommit hem från jobbet och alltså det blev lite jobbigt i slutet för att alltså vi skulle få glass till fikan och jag blev jätteglad, jag var jättesugen på glass, men sen så fanns inte det någon glass som jag tyckte om, så då blev jag lite ledsen. Det är typ det jobbiga med att man är rädd för mat, det att när det är liksom så här typ av, men vi ska få glass idag. Och man bara, ja glass, det är gott. Och så här. Och sen så typ, när man ska äta glassen så finns det ingen. Men nu ska jag gå ner och pärla. Så att jag håller på att bära ner mina pärlor och sånt. Så kommer alla där, så gör jag. Varför gjorde hon inte det? Nej, sen så hinner hon. Hon hinner inte. Hon jobbar hela tiden med honom. Jag funderar på om jag ska måla med svart nu eller om det ska torka lite. Jag funderar på att måla det vita en gång till också. Nu så har jag precis varit i badet. För jag målade ju med, alltså målarfärg och sånt. Och sen så har jag inte badat på typ några dagar, så då var det dags att bada. Och så tänker vi att då gör vi det innan kvällsmaten. Varför vet jag inte, eftersom det är revben idag, men det märker vi. Ja, men nu har jag i alla fall varit i badet, så nu ska jag ner och äta kvällsmat och det var revben. Och ni får vänta här eftersom att alla andra också äter. Nu så har jag ätit, så nu tänkte jag se på lite tv och ja, typ se någonting från Disney Plus. Jag vet inte vad jag ska se än. Det märker jag. Faktum är att Heja du är på den här båten för att gå på de sju havens high school. Du må vara på en kryssning.